Välkommen till Stockholms slott och till aftonsång i Slottskyrkan. Aftonsång är en gammal fin tradition som förekommer inte minst i klostren världen över. Ibland kallas denna gudstjänst vesper. Det är latinets ord för afton. På många håll sjunger man texterna som oftast kommer från saltaren. Vi har ett annat, något enklare upplägg som vi hoppas att du som nu deltar ska ha glädje av. Varmt välkommen! I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Den vackra plafondmålningen av Taravall och Pars i Slottskyrkans tak skildrar hur man på 1700-talet tänkte sig Kristi himmelsfärd. Himmelsfärden berättar om att Kristus har sprängt tidens och rummets gränser. Tidigare kunde Jesus inte vara i Jerusalem samtidigt som han var i Nasaret. Men genom himmelsfärden har han brutit sig ur denna bundenhet. Nu kan han vara överallt på en och samma gång. Rubriken för dagen är lämpligt nog: Herre över allting. Kristi himmelsfärd handlar också om att vi som lärjungar måste bli vuxna, utvecklas och stå på egna ben. Men vi är inte övergivna. Kristus går osynlig vid vår sida och kan vara i Stockholm och evigheten samtidigt. Himmelsfärden handlar inte om en Gud som försvinner. Tvärtom, Kristus är ständigt närvarande, helt oberoende av tid och rum. Han är med dig alla dagar till tidens slut. Låt oss be. Allsmäktige Gud, som sprängt tidens och rummets gränser och upphöjt Kristus till din högra sida. Tack för att han alltid ber för oss. Ge oss genom din heliga ande kraft att vittna om honom. Vi ber för vår värld, för alla som hungrar och lider nöd, för alla som sörjer, för alla sjuka. Särskilt ber vi för dem som drabbats av coronaviruset och blivit svårt sjuka. Herre, var nära dem och deras anhöriga. Tack för alla som arbetar inom vård och omsorg
och som på olika sätt hjälper och stöder andra människor med risk för sina egna liv. Vi ber för alla som har ansvar i samhället, för regering och riksdag, för konungen och hans hus. Vi ber för kyrkan i hela världen, för vår egen församling, hovförsamlingen. Vi ber för oss själva och för dem vi nu lyfter fram inför dig. Herre, förbarma dig över oss. Tack för att du alltid hör vår bön. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.